mitt namn är December Wiklund. Jag har jobbat som modell. Jag kom i kontakt med Esteworld via Facebook. Jag bestämde mig för att jag vill hit operera om mina bröst, som jag tänkt göra i flera år. Och ja, här är vi nu idag. Jag har fått jättebra intryck av Turkiet. Det är annorlunda än vad jag trodde. De är även väldigt högt uppe när det gäller plastikkirurgi och har världsklass på sin kirurgi här. Esteworld har ett helt sjukhus som bara är inriktat på plastikkirurgi, hårtransplantation och dentalbehandlingar. Det är så stort, det är så mycket personal, det är så proffsigt. Jag har blivit transporterad med deras chaufförer som har kommit och hämtat mig och lämnat mig till mitt hotell. Jag har fått mat, jag har fått information om allting. Det är alltid någon som tar hand om dig när du kommer till Esteworld. Massor med frågor och funderingar angående min operation. Men efter min konsultation så har allt det där släppt.